Unisport. Vi säljer sportgolv, konstgräs, tennisbanor, läktarstolar. Unisport. Ni väljer sporten. Vi levererar underlaget. Ja, Viktor Svensson, hur känns det att ha kommit igång nu igen? Ja, det känns så bra som helst tycker jag. Jag har väl tränat en vecka nu och spelat en match mot Trelleborg och så blev det 45 minuter i B-laget innan i förra veckan. Så det känns bra. Kroppen känns bra. Ingen känning alls, nej? Nej, det är inga problem. Jag tog en kort sömnspruta i tån som jag hade problem med. Mm. Och sen dess har det varit hur bra som helst. Dundermedicin. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Hur ser du framåt nu då? Nej, vi har Rosengård i helgen. Mm. Och jag tycker det är viktigt att vi får till en bra match där. Att vi inte slappnar av för att vi gjorde en bra match senast mot ett superettanlag. Utan att vi ska ligga på den nivån varje helg. Du har ju varit lite utanför då och kunnat kanske titta med egna ögon. Hur tycker du det ser ut här i truppen och laget? Det var väl... Det har varit bättre nu på slutet. Det var lite trevande i vissa matcher och förlust mot Lund och så här. Det är inte bra. Men jag kollar man på träningarna så är det bra fart och det är bra nya spelare och vi är bra tekniska spelare och det händer mycket i offensiven. Så det känns positivt tycker jag.